Hoppas ni mår fett bra. Klockan är 16:46. Jävlar du, jag åt frukost precis i vloggen. Och nu sitter jag där och äter lunch. Det här känns fett fel. Lunch, liksom 4:45. Och jag sitter här med en oxfilépasta. Jag beställde från online pizza precis. Jag var så jävla hungrig. Så jag beställde två sådana här pasta. Jag vet inte, en oxfilépasta, en kycklingpasta. Och så beställde jag en sån här amerikansk panpizza. Det är inte den här, det är en stor jävel alltså. Men jag tog bara en liten bit för att testa den. Jag kan inte äta allt det här idag liksom nu direkt. Vi testar den här pizzan. Nu var det lite kall men jävligt god. Ja, men den får fan likea mig. Men den här oxfilépastan, ingenting slår den. Den här är så jävla god, jag vet inte. Den är obeskrivlig. Det här är bland det goda som finns. Det är någon oxfilé, det är pasta, det är någon gräddsås, det är kantareller och champignon, det är soltorkade tomater. Alltså inget slår den. Den här är så jävla god. Skitsamma, det är inte det vloggen handlar om idag. Idag vet inte riktigt vad som händer. Jo, jag vet vad som händer. Det kommer några poler hem hit snart. Vi ska bada och åka lite bräda så här, paddla med någon bräda typ. Det är det vi ska göra. Och sen senare ikväll klockan 8 om typ så här 3 timmar exakt, då kommer bam! Adrian, my man från Skåne. Han och jag var så i typ 3 veckor. Jag, Daniel, Julle och Theo var där i typ fett länge, flera veckor. Theo drog hem efter en vecka. Jag drog också hem, var hemma en dag. Julian, Daniel, de stannade kvar. Och vi var där totalt typ 3 veckor, nästan 4 veckor. Helt galet. Jag var i Skåne typ halva sommarlovet. Och jag var hemma hos Adrian, jag bodde hemma hos han. Jag tror de flesta av er som har kollat lite på vloggen, ni vet vad man är. Han kommer i alla fall hem till mig, han är hemma typ 5-6 dagar den här veckan. Och vi ska åka hämta honom vid centralen om typ 3 timmar. Vilket blir sjukt nice, han ska bo här. Och vi ska göra massor av grejer, så det kommer förmodligen det blir videos nu varannan dag den här veckan. Hoppas ni är fett taggade på det, jag är fett taggade på det. För jag skulle lägga upp en video varannan dag, bla bla bla. Men det har blivit svårt när man bara sitter hemma i själv. Och alla är bortresta, folk gör annat. Jag är helt själv, ingenting att göra, vad ska jag filma liksom. Folk bara, som jag filmar en CS-video. Och ja, kanske helt, jag bör fundera faktiskt på det. Vill ni ha så här CS-video som jag gjorde förut? Alltså vill ni ha någon sån typ, att jag ska lägga upp det typ nu i veckan? Lägg en kommentar om det. Får vi tillräckligt många kommentarer, då gör jag det. För jag vågar inte riktigt lägga upp det. För nu har jag lagt upp bara massa vlogs, ingen CS-video på över ett halvår. Och det känns fett läskigt. Lägga upp en CS-video. Tänk om så här folk bara, vad är det här Samuel? Jag är typ rädd för det. Men om det är tillräckligt många kommentarer om att jag ska göra det, då kan jag göra det. Men skitsamma, glöm inte att like på videon och glöm inte att subscribe om du är ny på kanalen. Så hoppar vi rätt in i vloggen och gör lite roligt. Så vi syns där något kul, för just nu ska jag bara äta igen. Alltså det är inte kul att kolla på liksom. Kolla, jag tar en tugga igen här biten. Ni kommer förmodligen sitta där hungriga och avundsjuka liksom. Ja, det är så, ja. Ja. Klockan typ 5:30 på kvällen, jag vet inte vad det är. Nu startar vi, nu börjar hända grejer. Ja, nu börjar hända. Nu kommer alla hit, jag vet inte riktigt, det tog lite tid, men bättre sent än aldrig. Tjo. Tjena. Tjena. Ernst här också. Det vi ska göra, vi ska ner och bada. Nu är det lite molnigt här dock, så jag vet inte riktigt. Men det blir kul, alltså så här, det har varit så mycket sol, så varför inte lite moln liksom. Men jag kickar fan moppen ner, så racear vi liksom ner. Du får den här, och så säger vi, försten ner är King Kong. Jaha. Det är helt vild, han bara kör. Ja, det är fin parkering, säger jag. Jag börjar gråta, ser man det? Ja, lite. Så snabbt och fint jag körde. Det gick fan snabbt, va? Ja, det gick fort. Parkeringen är lite så här, den är lite fucked system. By the way, den här moppen alltså, jag ska skaffa körkort snart. Eller jag håller på att skaffa körkort. Vill någon köpa den här moppen? Helt ärligt nu, det är en Peugeot Spyfire 3 från 2014 tror jag vet inte riktigt. Den har gjort sin grej, den är cool. Så om någon vill köpa det, alltså helt ärligt nu, inte alltså, så här, vad är det? Seriösa köpare, hit me up, insta DM, eller slå en kommentar på YouTube så kanske vi kan deal. Jag säljer moppen, vill du köpa eller? Ja, du klipper nu. Det vi då ska göra är, vi ska åka bräda. Jag gjorde det med min farsa för typ en vecka sedan. Och den här brädan, nu är det lite kryp och grejer på den. Den är lite skitig, men vad fan, det är bara slänga den i sjön så är det lugnt. Det finns ju en liten båt här annars vi kan ta. Ej, det finns fan 2 båtar. Ska vi ta båt? Ska vi ta båt? Alltså, båt låter ju, det här är ju mer nice. Vi tar bräda på. Känns ju lite så här. Ja, men det är fan surfa och grejer. Ja, men inte. Båt är ju mer safe, känner jag. Jag tycker också båt. Då kan jag ta med den här typ. Ja. Ska vi göra det? Vi kör. Ska vi ta, åh jävlar. Okej, grejen är så här. Vi vill typ ha den här båten där. Ja, helst vill vi dra över till Saltsjöbaden. Det är rätt över där. Där borta om ni ser. Jag vet inte om ni ser nu, för jag fischar här.
Men det kommer ta jävligt lång tid att paddla dit, alltså jag vet inte riktigt. Och sen glömde jag flytvästarna där uppe, så ingen ser oss på havet. Kanske kommer någon båt och kör över. Alltså jag skojar inte nu. Så jag vet inte, ska vi bara kicka över till typ så här. Den här ön, jag vet om ni minns, jag gick över isen på den här i en video i vintern. Ja. Nej, det är ju vatten där. What the fuck? We made it! Har du sett den? Jag kollade aldrig på dig. Ja, okej. Vad vet jag. Sen har vi Älgö rätt över där. Vi skulle kunna dra över dit. Ja, ska vi köra? Ska vi köra dit? Det är inte så... jag och Kasper kommer ta med oss en GoPro nu, så vi syns i GoPro. Men ska du stå upp och köra, nej? De har inte ens kommit iväg. Jag vet inte riktigt hur mycket man hör nu, för det är skalt på. Men vi är ute där borta i ön. Vi har kommit till den första ön här, en liten skitö. Så vi tänkte, ska vi gå upp på den eller ska vi åka förbi? Vi går åka på sidan där jag sa, där man kunde stå. Kör fel håll! Samuel, vet du vad vi behöver? Vi behöver musik till det här. Vi behöver musik. Första av här brukar vara såhär måsar som bajsar, skiter, kissar, bajsar, samma sak. Nu ska vi vidare till den ön. Jag vet inte vad vi ska där. Men jag har ont i mina traps och axlar. Men vi får se om vi klarar det. Vi borde kunna klara det. Okej, vi sitter här mitt ute i sjön. Det är ingen aning. Vi hittar lite kings. Vi hittar lite kings här. Tjena! Ja, det är mitt ute i sjön och det kommer kings här. Alltså... Åh jävlar! Alltså, jag vet... Okej, så vi tappade blicken på dem i ungefär en halv minut typ. Och nu är de helt borta. Alltså det är typ två andra båtar som står där. Så jag vet inte, har det hänt någonting? Jag vet att det där ser ut som så här sjöräddning typ. Du ser ju, han har ju så här blå jacka och skit. De går på den där motorbåten. De går på någon så här livräddningsbåt. Och det kommer en till där borta. Det där är sjöräddningen. Alltså jag förstår ingenting. Över! Över till ön! Ja. Alltså vi skulle typ hoppa i och bada, för vi orkar bara inte vänta. Vi står badbyxor och allting. Så bara ser vi att det kommer typ som två jävla båtar. Jag tror inte man ser det på kameran, men det ser... Jo, man måste se. Alltså, ja, man ser lite grann där borta. De har klivit på någon båt. Jag vet inte, de har klivit på någon typ räddningsbåt eller något. Jag vet inte vad det är som händer. Ni kommer antagligen se, för att de kommer med sig GoPro. Exakt, så ni får väl se från deras perspektiv. Jag har hämtat upp oss med den här båten. Ja. Nu, vi tog den här skiten hit, så där är... Nu ska jag hämta min riktiga cam, så jag vet inte riktigt vad som händer. Jag vet inte vad det är som händer. Har du fått skjuts? Ja, nu fick jag. Fan, vi trodde det var typ sjöräddning eller någonting. Ja, de kom i full blås alltså. Jag trodde de skulle köra på oss. Det var, fan, det här går. Det här är lyxigt alltså. Ja, vad är det sant? Så mitt i vad jag och Kasper ligger i sjön liksom. Den här jäveln ska vi inte ha någon mer i alla fall. Mission fail skulle jag säga med den här. Ja, exakt. Ja. Nej, alltså vi åkte med den här jävla skitbåten här. Och rätt över här. Så bara kommer de här förbi och bara tjena. Och så bara frågar vi om en liten skjuts liksom. Och de bara plockar upp en riktiga kungar alltså. Här ju drar vi dit. Och sen bara frågar vi om en skjuts där liksom. Någon annan. Vi lyfter. Vi lyfter med båt. Bara så här, ska vi göra det? Kan vi försöka? Fan, kom inte långt. Om vi inte lyckas. Vad fan händer då? Jag och Linus kan ju ta bilen till Saltsjöbaden i värsta fall. Ja, alltså, i värsta fall. Okej, grejen är så här, nu ska de här kingsen skjutsa oss till Saltsjöbaden där. Jag och Kasper ska ta en fika där. Och sen ska vi försöka lyfta tillbaka hit. Och om lyckas med det, då vet du fan vad jag gör. Jag kliver i här nu. Glöm inte våra skor där borta. I värsta fall så får de här åka runt hela jävla ön och hämta oss. Det tar dem en timme mer. Ja, men vi ses boys. Ciao då till de här boysen alltså, som bara kommer att hämta. Alltså, det är vad är alltså att man träffar konungar, ja, det... mitt på vattnet. Alltså jag har varit med om så här, du vet, sjuka ställen, men alltså så här vattnet. Det var ny liksom. All right boys. Ha det bra. Tack för riden. Ha det bra. Nu glider vi på här. Vi är fan barfota. Hoppa. Okej okay, boys, tack. Ha det bra. Baja! Så baja. Okej okay, Kasper, vi är barfota. Nu är vi på en annan ö. Vi är barfota. Jag har ingenting med mig. Jag har bara min kamera och min telefon med mig. Jag vet inte riktigt hur vi... målet är att vi ska ta en fika här, men sen kommer jag på att för vilka pengar då? Vi får lösa något. Ja. Vi gör något samarbete med någon... Jag har ingen aning. Vi ska lyfta här, men sen kom vi hit och vi ser inte den enda jävla båt här. Det är helt... Okej, vi går här på Saltsjöbanan. Vi har gått typ så här 100 meter, knappt det. Då ser vi Saltsjöbanan här. Den här går in till... stan, nästan. Nej, inte riktigt stan. Eller gjort. Nej, inte stan. Men nästan. Tjena. Vi har en guide där. Vad sa du? Vi har alla båtar till där borta. Där.
Ja, ja, men fan, har det bra. Ja, detsamma. Har du träffat precis en konung här? Eller jag vet om han var en konung, tror du? Jag vet inte, det är väldigt oklart. Ja, jag vet inte om han visste vem jag var, men han nämnde så hamburgare, men sen han kom fram typ som att han bara ville säga tja. Alltså, först. Han gav lite ja. Som att säga vibbar. Ja, men först han bara sprang och bara kollade mot mig och jag bara tjena, han bara tja. Jag bara ah, vad händer så här? Jag tror han liksom ville snacka med mig, men han bara är bejagad av några som kastar äpplen på mig. Ja, den var den var det. Jag förstod inte ett skit. Och sen satt han sig i sin moppe med sina polare, skulle jag vet inte, jag frågade för han hade en båt. Han hade en båt, men den var inte här i vattnet här. Så fan, nej, ingen schysst där. Så ja, vi har blivit nekade. Eller inte nekade så, men vi, ja. Och nu åker den där saltkobanen iväg, helvete. Helt ärligt, ska vi bara klippa den här Ferrarin och åka iväg. Det är min morbrors. Ja, men då så. All right, vi går här vid vattnet och vi hittar ett jävla gym här. Ska vi in och pumpa lite eller? Ska vi in och pumpa där barfota? Ja, om man får. Det verkar inte vara något kort liksom. Gå in och bänka lite, pumpa lite tuttar. Och Adrian är framme i Stockholm i centralen om en timme. Och här går vi barfota utan någonting på en annan ö. Ajajaja. Men nu ringer Simon här. Ja. Tjena. Tillbaka hela vägen så också. Hallå? Hallå. Hur går det? Oklart. Det är inte oklart, vi träffade en grabb här. Och han, men han åkte iväg med sin moppebil. Vi har inte hittat någon fika än kan jag säga. Nej. Grejen är så här. Adrian är framme om en timme i Stockholm central. Ja, så jag tänker. Så jag tänker typ om ni åker så kunde ni typ kunna plocka oss på vägen och sen åker vi till centralen. Ja, det är sant. Men jag tycker inte vi spikar det än. Jag och Kasper har inte, vi har inte utforskat klart den här. Okej, okay, men ring tillbaka om typ en kvart 20 minuter. Ja, exakt. Perfekt. Yes. Ja, tjena. Det finns en hopptorn här. Som ni ser här uppe. Jag tänkte att Kasper kunde hoppa ner. Ja. Vi får se hur det blir med det, men vi rullar vidare, äventyret fortsätter. Nej, man kommer inte in här, det låser också. Och det är så här konstigt så här trådar där. Åh jävlar. Åh, ser du grillen där? Tror du en landman? Folk sitter och käkar fin middag här, här går vi förbi. Vi har inte skor. Hemlösa är vi typ, nästan, känner mig lite hemlös. Lite faktiskt. Bara lite. Okej, nu är planen så här. Det går en tvärbana, eller Saltsjöbanan heter den, till Henrikstad. Det är om fyra? Ja. Löper fan! Okej, den går i alla fall om... Aj. Den går om 4 minuter tydligen. Och den kan tas in till... Den kan tas typ till stan, nästan. Nästan stan. Och där plockar Simon och Ernst upp oss som var med innan. Vi måste hinna med den här, annars blir det knasboll alltså. Ja. Min morbror taggar. Hej då, Juan. Kunna bättre en ride, fast man får bara plats två va? Ja, jag tror inte han kör olagligt. Ja, okej. Okay. Ja, fan sin. Okej, vi andra. Vad gör vi? Vad håller vi på med? Alltså, jag vet inte om folk inser hur spontant det här är. Ja, välkommen hit. Nej, nu är vi framme. Nu är vi framme i Henrikstad då, slutstationen. Vi går fortfarande barfota. Ja, och här är bussar och grejer, men de ska inte vi ta. Simon och Ernst, de är här va, i närheten? Ja, de är här. De står på andra sidan gatan. Så, och grejen, Adrian kom fram tydligen till Stockholm. Han sa att han skulle komma fram klockan 8, men nu... Men han kom ju fram tidigare. Han kom fram... Så han kom fram för typ 10 minuter sedan. Men han gick av i Stockholm södra. Jag tror inte många fattar vart det är, men på södra i alla fall. Han hoppade av en station innan Stockholm City. Så det är närmare för oss att hämta han där. Det är här precis. Ja, det tar typ 3 minuter att åka ut kanske härifrån. Dit, mina. Tja. Men nu kommer vi hämta idag, Dan. Vi har bara varit och badat. Alltså från att vi satt i en liten jolle till att vi går här. Det är så jävla sjukt. Jag tror inte någon inser det. Det är riktigt galet. Ska vi bara klättra över här? Ska vi bara lägga lubben? Vi lägger lubben över här. Jag är inte där hemma. Ja, men det är rätt där. Vågar vi bara lägga? Ja, lägg lubben. Container, de är där. Ja, de står ju för fan där borta. Vad fan har vi gjort? Ja, det här är konungar. Tjena! Vi tar kings här. Gör tricks. Gör det jävligt coolt, okej? Okay? Såja! Såja! Oj! Oj jävla, what the fuck? Jävla kings alltså! Sjuka grabbar. Ja, det här är sjuka grabbar. Vad sa min farsa? Nej, han bara, de där jävla filurerna typ, de har alltid någonting för sig och... Men du vet... Men du är min kent.
Ja, nej jag vet inte, Simon fick upp och hämta massa grejer och det var kaos. Ja, det var mina päron undrar vart jag och Kasper tog vägen. Sen hörde de att vi hamnade på Saltis liksom. Sen tog vi tvärbanan till Henriksdal. Utan skor, betalade inte en krona. Men alltså blicken när vi kommer fram med moppen och allt och ni inte med. Du vet, han var så här, han bara, vart är de? Vi skulle baxa din moppen. Alltså kolla här, vi var på väg tillbaka till huset och så bara, tänkte såhär, er båt låg på bryggan så, här. Så jag bara, ska vi bära tillbaka båten där den låg typ såhär? Gjorde ni inte det? Jo, vi gjorde det, men Linus bara, jo, det är nog bra att vi gör det. Så vi går ner såhär färdbåten, så jag bara, just det, de var skorna kvar. Så ligger hans Jesus kvar där. De är lite smutsiga. Eller Jesus, jag vet inte. Ja, de ser att det är Korean Viking. Alltså de är real, det är det sjuka. De är real, det är det sjuka. Men alltså jag har ju varit på Summerburst, jag har lubbat i skogen. Jag de här, jag skulle säga, de här är nog battleskar om du frågar mig. Ja, de här är från day one. Det här har historia med sig liksom. Ja, det är sant. Det är grevens alla resor liksom. Mina är typ filtestade, jag vet inte. De var factory nu för ett tag sedan. Ja, skitsamma. Adrian var framme för typ en kvart sedan. Ja, i Stockholm central. Så vi måste dra nu. Tjallopan, nu sitter vi och snackar med Adrian och kollar på Snapmap här. Och jävlar, vi är skitnärde. Han är framme, rakt framme. Ja, inte höger nu bara. Vänta. Där står han. Där står han. Där är han, vi hittar Adrian. Vi står bakom den här bilen här. Det är en bil, om du går lite. Gå över, här Adrian. Gå över övergångsstället. Vi är inte påkörd bara. All right allihopa, nu är vi framme. Vi går vid, vi är typ Strandvägen här. Adrian. Tjena. Framme i Stockholm, hur känns det? Ja, det känns så jävla bra. Jag tror inte du var här förra året va? Eller var? Jag fattar. Jo, vänta, jag var. Jag tänkte med dig. Du var här på min FLO nu i mars, ja. Och du var här på Tio student, men det var typ såhär 2-3 dagar. Ja, precis. Så du har inte varit här liksom. Nej, inte en vecka liksom. För 2 år sedan, då var ni här i över 2 veckor. Så, men det blir inte 2 veckor den här gången, jag tror det blir typ en vecka alltså, någon sån där skit. Jag är glad att börja få vara en dag, alltså det är typ så. Precis. Alla vi är i pissnödiga, och jag vet inte, det är klockan 9 på kvällen, jag har inte käkat någon middag. Jag är inte dock jättehungrig, så vi kanske äter något litet eller något stort, det vet jag inte. Och sen måste vi hitta en toa. Det är väl det som är målet med dagen just nu. Kanske någon sån här Kingsong-grej. All right, det blev bapp första gången för dig och dig. Och mig. Ja, nu går vi in här och käkar lite goda hamburgare. Alla får mat här. Förutom jag. Vi är på en diet faktiskt. Faktiskt tänkte börja deffa idag, så jag sitter där och inte äter ett skit. Jag skojar bara, min mat kommer när som helst. All right, allihopa, maten har kommit, maten har anlänt. Det här tog jag. Kan du förklara vad det är? Vad det här är? Ja. Alltså det är ju pastrami, det är ju, vad ska man säga? Ja men vad i helvete? Ja, oxfilé, strimlat kött. Ja, och det är någon jävla smältost och det är lite jalapenos. Det är för burgers and pastrami. Jaha, och nu äter jag pastrami. Ja, men det här strimlat kött kan man säga, väldigt fint. Och nu tog en tryffel och twang och allihopa. Jag måste äta nu, jag kan inte hålla mig. Bapp, tack för god mat här, nu jävlar ska vi äta. Det är klart nu, har vi gått runt lite kanske typ halvtimme, eller? Vi har lämnat av de andra boysen. Fan, det var gott käk. Jag blev perfekt mätt, för jag var inte hungrig som sagt innan. Men vi går här på Strandvägen igen faktiskt. Och Tio åkte precis förbi med sin bil här, för han ska plocka upp oss. Så vi ska rulla hem nu. Alltså det är sjukt. Kolla nu när jag vloggar så här, och sen när jag filmar så här. Eller det är typ bättre bild nu tror jag. Eller var det där? Det kanske inte är det nu. Okej, glöm det. Okej. Här är han, som man kallar det själv. RS4, men det är ingen RS4, det är bara en vanlig A4 som man säger är en RS4. Det är en RS4. Hej! Tjena! Är det bra? Det är vaken. Det är bra. Den har gått lite överhettad nu, så nu måste jag... Nej. Jo, måste ha hälla i vatten i den, för jag har ingen läcker glykol. Alltså den här bilen, jag vet inte, den har haft alla jävla problem som finns. Allt har hänt. Tjena, kolla båten. Vi vill hyra den. Vi hittar den fetaste båten att hyra. Alltså det är helt galet. Kolla på den här båten. Se nu hur cool den är. Och det är en jävla anka där bredvid. Med solbriller på. Alltså den här båten är så jävla cool. Ja, det där är typ drömmen att hyra den alltså. Eller ja, ägaren kanske, men hyra vore också kul. Så någon dag kanske, vem vet. Men hur som helst, vi ska i alla fall hem till mig nu. Ja, de ska bo hos mig några dagar. Vi får se hur länge det blir. Och sen ser vi vad som händer hemma. Men jävlar, vad har jag gjort konstiga grejer idag. Och där mina vänner, nu var vi hemma och jävlar, fan alltså. Nu svår lite där, förlåt. Gissa vad klockan är? 04.01. Klockan är 04.01, jag sitter och redigerat en video här i alltså flera timmar. Jag har suttit totalt kanske 3 timmar med videon som ni kollar på just nu. Jäklar, det är sjukt långt. Men hur som helst, jag är ändå fett nöjd med videon. Hoppas ni också tyckte var bra att kolla på. Glöm inte att lämna like om ni diggar videon. Glöm inte att subscriba om du är ny på kanalen. Men, innan ni drar helt. Jag var i Lönneberga hos min mormor och morfar i typ Kalmar/Småland. Jag vet inte vad det blir. Men jag filmade lite när jag
Theo åkte min morfars BMW Z3 där. Så jag och min brorsa åkte iväg på en liten åktur med hans BMW cab. Jag vet inte, jag tog med mig kameran lite bara för att filma om det skulle bli något roligt. Så jag filmade lite när vi körde med den. Nu kommer inte klipps därifrån och efter det så liksom avslutas videon. Så jag vill bara säga tack för att ni kollade videon. Glöm inte att lämna like om ni vill ha flera sådana här vloggar. Och kommentera om ni är taggade på videos för annan dag den här veckan. För vi ska fan pusha ut för det, eller hur? Vi ska fucking pusha ut på det. Det ska vi lätt göra. Så tack för mig. Nu hörs vi och syns i nästa video. All right, hur har det varit här? Vi är i fucking Lönneberg och jag sitter här i morfars BMW. Vi är i Lönneberg i Småland. Vi kickar cab, BMW, vi softar. Så det är typ det vi gör här, det är skitbrandom, men det är nice som fan.